Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag har en sån här snorklocka vid det. Ja, men i alla fall. Välkommen till en ny vlogg. Jag vaknade nyss och jag... Sen så ringde pappa. Och sa... du kan hämta ut dina nya glas. De här, alltså. För de här glasen... Är så här. Jag ser 40% av 100 i de här. Jag får egentligen inte köra med de här. Eller jag hade inte fått köra. Alltså jag hade inte fått tagit körkort om jag hade gjort det nu. För jag har för dålig syn i de här. Men för er som vill veta så har jag... Det här är 3, minus 3,0. Och det här är minus 2,25. Så det är väl lite different. Men ja, idag ska jag vara med Hanna, tror jag. Ja. Och sen fixa lite små saker. Och sen ska jag börja packa lite. Tills på torsdag. Nej, för tusen, det är ju på torsdag. Nej, psych. Forget it. Den här är så skön. Honey, honey. Och jag redigerar och ska äta lite kina mat resten där från typ föregår. Så ja, och sen ska vi till Ekin och bada. Jag, Hani och Linne. Nej, varför skulle jag stressa dig för? Varför inte? Va? Varför skulle du inte? Jag är väl den min som skulle stressa dig. Exakt. Se om jag har någon bikini eller annars så vet jag inte vad jag ska göra. Så, kycklingen är typ rutten. Oj, vad är det på jag fick här? Rapunzel, lock down your head. Or hair. Lock down your hair. Oh, fuck it, you do. Alltså, jag måste sluta med såna psych-grejer, det är inte bra. Men då? Nej, jag säger psych hela tiden. Så nu är jag på väg, tar på mig badbyxor och sånt. Så nu ska jag åka till... Ah! Oh my god! Åka till Hanna. Och så möter vi henne där med hennes crossmoppe. Hon har tagit körkort. Så, och Linnea är där också, så nu kör vi. Frappe! Och Linnea och Dobbe här. Pappi! Du kan inte filma! Jo. Hallå! Jag har lyft att du ska visa mig alla. Jag tror du skulle säga att jag har lös. Men du är inte filmat utan att det här då. Fin crossmoppe du har. Solen vägen. Alltså låt det här gå för ner för backen. Så här går jag med fötterna, händerna. En boom. Vad jobbigt det är, det är fan jobbigt att gå ner och ta upp. Åh, vad sunt det är. Jag jobbar ju så. Nu ser man det. Jag råkar få två slush. Glass.
Vad tog du? Jag tog kladdkaka och jordgubb. Och jag tog jordgubb och Oreo. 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 Eller hur säger man? Men. Jag säger Oreo. Det smakar typ vanilj. Det smakar konstigt, det smakar yoghurt. Har du ätit maten här? Vad duktig du är då. Han mår inte bra idag. Han mår inte bra. It's your birthday. I'm gonna feel it. It's my birthday. Hejdå. Det mår vi som... Nu ska jag bada. Jag har mina vänner här. Där, vänta. Lite se paps. Jag måste... Vad kan jag göra? Ska du på mitt huvud? Vänta. Take a deep breath. Den där scenen. Take a deep breath. Jag filmar du? Ja. Åh gud. Alltså så störd. Var det skönt eller? Nej, det är jätteskönt. Det är typ 30. Kolla min tunga. Den är för slå. Gud, jag har fått pandarand. Åh gud. Det är så skönt. Va? Får jag se? Har du fått rand? Jaha. Jag tar ju av mina glasögon i solen. Ja. Ja, just det. Hallå, Mina. Ja. Ni och du och Vilma och Elin måste hjälpa mig med den där vegangrejen. Men jag är inte vegan. Nej, just det. Ellen är vegan. Alltså, hon är bäst på det där. Vilma är också lite bra, så du får fråga dem. Alltså, jag har ingen... Nej, han ska ha sin... Fast det är ändå ganska kul. Oj, nu avslöjar jag mina hemligheter här. 1, 2, 3. Där. Nu ska jag träffa Maja och Mina som jag träffade igår. Och så bara... Nej. Jag måste ta den och så kan man ta hjälp innan det blir trassligt. Min new mom's car. Skillnaden mellan dem and me. Alltså, man ser mig när jag håller den seriöst typ 90, 45 grader från 90 grader, 90 grader. Ja, men det är ganska bra att man ser allt och alla. Ja. Nej, det är jobbigt. Det är skönt. Kan gömma sig. Har ni snor? Har jag varit? Ja. Alltså jag här vaknade bara en dag bara med så mycket, alltså bara det var en sån jävla stor, jag bara så det var bara och det var nu gud vad stel. Men gud. Nej, jag har inte haft. Jag trodde att jag skulle köpa. Oh my god, det finns en jättebajs. Ja, det står bara Jag köper det. Jag får allt här. Oj, nej, filmar du där? Jag var jättefint. Ska vi få med? Min sponsor med så jag kan få ta allt det här ifrån. Ska jag berätta att ni är awesome? Det är jättestelt då. Man, de här träffar man hela tiden. Nej, jag kan inte säga det. Nej, jag kan säga det innan jag flyttar härifrån. Ah, kolla nästa. Kolla den här videos, by the way. Vem? Stäng av. Tjena. Va? Ah, nej, jag måste stänga om.
Nej, ska det låta så? Ja. Ska det inte låta hårdare? Nej men såhär, du vet hur låter det var sensuellt. Nej men man stänger en... filmar du nu? Ja. Nej! Jag vet aldrig när jag filmar vet du. Nej. Nu kom, alltså alltid när vi går så kommer alla. Ja. Hela tiden. Nej! Vilka? Jag sitter ju fast. Kan du sitta kvar? Jag ska inte gå... Nej! Du kan inte lämna mig. Jag ska sitta kvar med skit. Fuck it up. Rack. Fuck it up. Fuck it up. Jag ska... Fuck her up. Och nu gud jag sa fuck her up. Hallå, min är i ditt tight rum. Jag ser oss i backspegeln. Va? Jag filmar inte av. Jag älskar att det är så sommarfint. Alltså det bor nog längre upp. Ja men tänk om det här räknas upp inbrott. Så får vi se. Är det olaga intrång här, guess? Ja gud. Ska jag ta med oss jappen? Åh, jag ska jappninga. Oj, det här ramlar ner. Mm. Nej, den här behöver jag inte ta med mig. Mm. Nej. Nej. Jag ska låsa här fram. Här ska vi övernatta. Här ska vi sova. Tack att sova. Inte nu då. Hallå, vad gör ni? Pranken om fett. Va? Alla dörrar är stängda. Det går att öppna här. Det står en lapp här. Fast jag... Vad står det på lappen? Jag vet inte, kom. Dörrarna går inga till. They have wrong bitches. Det är alltså dörren. Där är dörrarna. Guys. Linus, du är jättekriminell. Just det, jag ska gå här. Ja. Ja men jag kom då. Du blev jagad och ställer alla moppar och allting precis vid vägen. Ja, vi behövde en snabb backup. Jag kanske ska låsa min moppe. Där sitter ju nyckeln. Det var varmt. Nej men gud, det kommer till. Hallå, det är typ en här, jag måste lite här. Kolla här. Nej, kom här. Vad? Han ska med löften av hästar. Det är ugglor. Jag tappade min godis. Jag tappade min godis. Nej, hon tappade sin godis. Men det är redan bakom dig. Hallå? Men kan det komma eller? Jag får inte berätta. Var det färgen av sig? Färgen av sig? Jocka! Kom med bilen! Jag satte mig ner! Jag missade! Men jag, alltså, jag vill också gå upp. Tänk man bara går upp och så bara... Kommer bara lite av det här. Agnes sa att det var ett planerat mord där uppe. Hade det inte varit lite kul? Ja, när polisen ser honom. Men nej, de vet inte vilken lada det är. Men hörni, snälla. Det finns ju folk som har liksom använt sig i en butik. Ja, typ Ikea. Det kan inte vara mer olagligt. Minst olagligt. Mina borgar. Det är att man åker lagligt, det är det minst olagliga. Nej, vi vill ha på ett par steg. Va? Det beror på vilket steg du tar. Eller spotta, nej just det, det är olagligt. Vadå, spotta? Ja, om man spottar på gatan så blir man här. Jag måste fixa det. Va? Nu ska Jaffa Bite, om ni vill sponsra mig så bara säga att kul. Oj, jag har fått det. Får jag smaka? Nej! Ja. Åh, tack. Oj, vad söt det här. Åh, nej, jag ska. Nej, men gud, ge ju sådana här då. Vad gott! Nu har jag också det här.
Ska vi vinka till den här bilen? Nej. Vi ska på ner. Hörrni, det är någon annan. Han kollade på vilken obror. Hörrni, det var ju skräp där inne. Såhär gult skräp, vilket betyder att det måste vara någon annan. Jag tror inte att bumlen... Fast det... Kolla hon nu som vänder jag bort där. Det finns typ ett tomt rum med bara massa stap. Så jag vet där det. Fanns det hörladda. Vad fanns det där? Typ hörla. Mm. Alltså jag har lyst att typ sova som i barn i Bullerbyn. Mm. Det är ju så istället. Det är fett nice. Det är jättemycket halm. Fast det är så här, halm. Fast det, alltså, ibland brukar det vara så här löst. Alltså det är så här halm som är ihop. Alltså det hade jag verkligen velat göra. Ja, men gör det då. Men jag vill göra det med vänner. Mm. Jag vill ha så här. Vi åker. Om jag går upp där kommer jag att sätta mig ner och så här finstund och käka godis. Jag kan ändå lämna. Alltså, har någon ett vapen på sig? Alltså, jag har nyckeln med mig. Håll i den bara. Det var jag. Man får inte vara det. Oh my god, jag kommer! Nu sticker vi. Vänta, äta min godis! Öppna! Äta min godis! Oh my god! Oh my god! Vad ska vi göra nu? Vi ska åka på vägen vi aldrig åkt förut. Vi ska utforska hela Vi ska utforska vårt lilla ort. Oj, nu står jag och blippar det. Så här är det jävligt. Jag vill känna luften. Va? Kommer du ihåg när Maria tog oss hit? Tänk med mig. Jag har reningsverket. Maria. Maria köttfärs. Köttfärs? Jag gick inte i klass då. Jag gick inte i klass då. Får inte du med? Jag var på studiebesök här, det luktar diarré som fan. Jaha. Skräpar du ner här eller? De har lämnat oss. Ja. Nu åker det bilar här fram. Har hon hoppat ur bilen eller? Nej, jag tror hon står och väntar där, vet du. Hon vet om knark. Jag har inte gjort något kriminellt, ni har ju tagit mig som gisslan. De har tagit oss som gisslan. De vill be Mina åka bakom oss då. Men det är ljust här. Vad gör du? Det är någon som jobbar här. Oh my god, vad fint. Tagga fina bilder här. Ja. Tänk att bo här, du. Kolla, det är övergivet. Är det övergivet? Vänta. Ja, men du får tala ner det där. Mm, jag har det. Det är socker, okej? Okay? Nej, jag är hög. Hon är hög. Kom. Hej Linus. Hej Maja. Men jag är... Kolla. Vi är här på en brygga. Fint. Nu ser det jättefint. Hörrni, det är taggtråd där. Några stycken. Men du får inte ta ner det. Nej. Tycker du? Kolla vad fint det är. Det här ska rivas. Brygga i hela världen. Alltså, det är så fint här. Alltså, jag rekommenderar. Inte så, rekommenderar. Kolla så här ser det ut här. Det är ganska övergivet och glasglitter. Det här är Linus framtida hus. Mhm. Aha. Ser jag bara glaset. Det är bara dra isär. Så lätt. Kolla här. Oh my god, vad läskigt. Alltså, västerort. Alltså, så här. Nej, vänta. Jag vill höra ljudet. Det här. Nej. Nej, vattnet. Tysta. Men vänta då. Vänta, hör ljudet. Hör det. Nu. Det låter som jag är i Spanien. I Torrevieja, Alicante och bara sitta där på balkongen och bara höra allting. När det är så jättemörkt. Oh my god, vi hann precis hem innan skuret kom.
Shit. Alltså jag blir typ lite så här rädd. Alltså jag blir typ rädd. Åh nej. Alltså jag hoppas det inte kommer typ Oskar eller något sånt där nu. Godnatt.